Idag är jag och Isak mycket glada över att berätta att det är vi som ska leda Nora Laudi 2013. Isak och jag träffades i början av 2009. 2010 under det samiska konfirmationslägret. Och vi är väldigt lyckliga för det här. Ida och jag har känt varandra sedan dess. Och till sist tog jag modet till mig att fråga om vi skulle göra det här tillsammans. Till min stora lycka så svarade hon ja. Jag försöker också att lära mig dans och syrisk dans. Men det är svårt. Vi kan även meddela att det kommer ske ett Nora Laudi senare i veckan. Och det ser vi väldigt mycket fram emot. Tihi!